41-21, veterinären Elsa behandlar en sjuk häst. Första dagen får hästen 10 gram av en viss medicin, sedan halveras dosen varje dag. Hur mycket medicin bör Elsa skriva ut recept på om hela behandlingen omfattar en vecka? Så har vi, ja, så har vi A där, 10 gram. Och en ska vara en vecka, det ska vara 7. Och det ska vara K som är halverar, det ska vara 0,5. Så S av 7. S av 7 blir 10. Multiplicerar med K som är 0,5. Och på 7 till 7 så drar jag med 1. Vidare med 0,5 så drar jag med 1. Och då kör vi parentes där, 10, sen parentes igen, 0,5 upphöjt till 7. Så tar jag med 1. Dividerar med 0,5, så tar jag med 1. Så negativ 0,5 kan ni skriva också. Det ska vara cirka, jo. 20 då. 19,8 gram. Och jag skulle cirka 20 gram skulle jag kunna tänka.